Det är den första dagen på det nya året 2021. Och nu händer det grejer, kan man säga. Och då naturligtvis, då är det fredag. Då är det dags för fredagsmys. Ja, och jag får först och främst tacka för alla, så att säga, ja, välgångsönskningar och sånt på det nya året som har ramlat in. Och när det gäller alla er som har skickat mest till mig, så är det så här att det är så många som har gjort det här, så jag hinner inte skriva några utförliga svar faktiskt, tyvärr. Det är helt otroligt vad många det är som är positiva över det vi gör. Men som sagt, det är ni som är grejen. Och ni kan ju själva se hur, nu ska jag säga, trollen är rätt så frustrerad nu. Och varför är det då så? Ja, det kommer vi strax att komma fram till. Och som vanligt, så stort tack för att ni ber era vänner följa YouTube-kanalen och prenumerera på den. Och vi är supertacksamma för allt er stöd på gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och som vanligt för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är ju inte så svårt i det här läget att konstatera att det faktiskt blev som vi sa. Det är ju därför man kan ställa sig frågan lite då, lite undrande då, hur det kommer sig att inga andra gör det och har pratat om de här sakerna under all den här tiden som har varit. Ja, svaret på det är väl rätt så givet då. Det är syltburken helt enkelt. Och så tråkigt är det, bara konstaterat det. Och även om de inte har haft det här särdeles dåliga omdömet och med uppsåtet här då, så gör ju det ingenting bättre. De är lika kvalificerat olämpliga för någon som helst förtroende vidare. Så enkelt är det bara. Det finns inget annat. För samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Och vi börjar väl lite grann med USA, och vi kan väl konstatera att det går väl så där med valfusket helt enkelt. Det kan vi säga så här, det kommer inte gå i land eller gå klart. Det kommer stöta på grund helt enkelt. Och som vi har sagt hela tiden då, så, och vi har föredragit då att det inte blir en massa sådana här militär varianter i det här, för det är ingen bra grej. Utan det får ju gå via det, så att säga, vanliga systemet, eller man ska säga. Och nu är det, står ju den amerikanska befolkningen inför det faktum att nu ska, så att säga, ja, konstitutionens hållbarhet prövas här. Och det är rätt så speciellt. Och det är ett antal personer som har ögonen på sig nu, och som vi sagt tidigare, det är otroligt svårt att se att de skulle våga låta bli att följa vad som är rätt och riktigt och istället spela det här som att det inte vore något valfusk överhuvudtaget. Det är oerhört svårt att se att någon skulle stå upp med det inför risken för vad som kan komma då. Det är inte så att det kommer bli någon evig diktatur. En sån där historia håller aldrig. Och ja, det är som sagt, det är teknisk bevisning på bordet nu med valmaskinerna. Och de har kommunicerat med internet, både utgående och ingående. Och det är ju någonting som inte, så ska det helt enkelt inte vara. Sen har vi en annan liten detalj i det här. Det är ju det att det finns ju faktiskt då datalister över hur
rustningarna har förlöpt, och där finns det så att säga negativa kumulativa effekter, och det är någonting som är helt märkligt. Menar de på allvar då att det har kommit in negativröster, alltså minustrumpröster? Det är en mycket svår fråga att svara på hur det har gått till egentligen. Så det är ju som det är då i det här. Och ja, vad ska man säga? Det kommer att bli vad det ska bli faktiskt. Och många är ju naturligtvis här i Sverige är ju lätt panikslagna för det här. Och man vet från den djupa statens sida att nu är så att säga manegen krattad. Och ja, Air Force One lyfte just för en liten stund sedan med presidenten ombord på väg västerut. Och nu kommer det att hända grejer i det här. Det är alldeles, alldeles säkert. Och jag tror att det här 2021-året, jag tror att det blir ett fantastiskt bra år för alla de människor som faktiskt gör en insats för att försöka vidga sin bild av verkligheten. Och det blir kanon det här. Ingen snack om saken. Ni är så jävla bra. Trollen är ju vad de är naturligtvis, och nu är det bittert. Nu är det bittert. Det är sura druvor, sa räven. Här i Sverige blev det ju Rönnberg då för säkerhets skull. Men ja, som sagt. Det är också så då, den sjätte när det här ska provas, då finns det ju då ett antal möjligheter då i så att säga en rättslig mening att hantera det här på. Och det kommer ju bli protester då. Man kommer så att säga ifrågasätta det här beslutet, eller de här elektorsrösterna. Och sen finns det ett par vägar utifrån det då vidare att hantera. Men på det hela taget så är det så i grund och botten att det här valfusket kommer att konstateras på så vis. Och en så att säga oomkullrunklig omständighet i det sammanhanget, det är ju det här med att det finns inga negativa röster. Och glitcharna syns alltså i det här. Och det är ju lite förargligt kan man tycka för de som har gjort det här då. Och ja, det är speciella tider nu som vi ser framför oss. Och vi ser redan det i oss, ja, det vi är mitt i förloppen alltså helt enkelt. Det händer dramatiskt mycket, och vi får väl anta att man har vidtagit mått och steg för att hantera det här från Donald Trumps sida. Och han har ju vetat om det här länge. Och ja, det är hårt inom den djupa staten nu. De har stackel på, och de här taggarna, de biter allt bättre nu. De är inte så uppkäftiga alls längre. När Donald Trump twittrar på och säger som han gör, så ja, det är väl bara att konstatera att antingen är han helt ute och cyklar med allting, eller också är det en väldig massa människor som har stor anledning att vara väldigt, väldigt oroliga nu. Är det ena eller andra? Och som vi ska komma fram till, ja, om en stund, så varför sitta och älta det här? Jo, därför att det moderna kriget består till 80% av informationshantering. Och då kan man säga att telekominfrastruktur, det spelar en rätt så stor roll i det sammanhanget. Det är bara så. Och det är inte så alltså att Donald Trump har missat det här med Ericsson och vad det är för någonting. Det är inte så. Det är helt säkert. Helt säkert faktiskt. Och det är vad det är.
Och svenska politiker och svenska medier har betett sig som de har gjort. Som till en följd av att befolkningen är så omedveten om allt ifrån sig själva till omvärlden. Det är där vi befinner oss nu. Och ja, vad finns det? Det är ju inga nyheter. Ni är många som under jul- och nyårshelgen nu har upplevt frustrationen över det här. När man är omgiven av människor som man faktiskt innerst inne tycker om. Och samtidigt då så är kommunikationsklimatet helt jävla värdelöst alltså. Ni känner igen det. Ni har alla stött på det. Och som sagt, i det här läget, nu måste man så att säga lite Jedi mind trick där, men i alla fall, man måste ju söka kraften inom sig i det här alltså. Man måste tagga ner, man måste vara lugn. Man måste vara artig kall och hålla korten nära kroppen. Det går inte att bara köra över och sen kräva full känslomässig acceptans. Det går inte längre. Utan det är som sagt, nu är det samtidigt många som så att säga börjar ta steg och förstå att det här är ju någonting kardinalfel. Och man kan väl säga först som sist att det goda som i alla fall coronahistorien eller covidiotin har fört med sig, det är ju faktiskt det att många människor har börjat reflektera. Och ur det perspektivet kan man ju säga så här, och när man kommer fram till att det har nog ljugits en hel del i de sammanhangen, det är uppenbart. Och utifrån det så kan man ju säga, kan man ljuga om något sånt som man gör i andra länder också? Det här måste ju uppenbarligen vara, det är ju samfällt då. Och ja, då kan det ju vara så att de har ljugit om något annat också, kanske någon gång, möjligen. Och det är ju en slutsats som allt fler kommer fram till nu. De ljuger om precis allting alltså. Det handlar om opinionsbildning, har man den med sig. Gör man vad man vill, har man emot så gör man ingenting alls. Så enkelt är det bara. Och ja, god jul och gott nytt år, vill jag säga. Men det kommer att bli grejer nu. Helt jätte så. Vi här i Skandinavien kan ju med fördel då dra nytta av varandras kunskaper i de här frågorna, eftersom det är en och samma jävla djupa stat som är global. Den är ju som sagt inte minst förekommande på hemmaplan, om vi säger som så alltså, med Stockholmsbyråkratin och allt det här som har lett fram till det vi har idag och det som vi gick igenom på den här föreläsningen som många tittar på. Och då kan man väl tänka sig att när Donald Trump åker, avbryter då julfirandet och åker till Washington, då är det väl en anledning till det, får man anta. Och det finns mycket som ska göras nu. Det är massor med saker som ska hända nu i en jävla stridström alltså, som en riktig fors. Och ja, som sagt, vi står inför det vi står, och vi har beskrivit vad det är för någonting, och vi vet bakgrunderna, vi vet historien, vi vet vilka inblandade personer och så vidare. Så det är inte mycket att be för, helt enkelt. Det är vad det ska vara. Och ja, det är, kommer ju fram naturligtvis när folk har börjat leta, och då visar det sig då att man har finansierat Al-Qaida då med amerikanska skattepengar. Då, det mår väl inte så där jättebra kanske, men vi kan väl säga så här att det är nog en och annan spänn från Sida och så vidare som också har tagit den vägen. Det kan vi vara rätt så säkra på faktiskt. Sverige är ju ett föregångsland i såna här humanitära avseenden, och den här cirkusen kommer att ta ett slut med förskräckelse. Och som sagt, ett dilemma här nu, det är ju att vi har ju liksom ingenting att stå på. Den här eminenta Stockholmsbyråkratin, skapad för att, precis så. Och det är vad vi har att hålla på med helt enkelt. Och den måste ju bort.
lite udda läge för vårt land. Och för övrigt också, det gäller Norge och Danmark också. Så är det. Det är, ja, sådana här gamla ikoner, Barack Obama och så vidare, de är ju värda vad de är värda i ljuset av verkligheten. Och det kommer folk få ta ställning till alltså. Det går inte att sitta och drömma nu längre. Det är så illa som det var sagt. Och därför så kommer det här att innebära saker här hemma också. Stora saker. När man från amerikansk sida, eller rättare sagt man från rysk sida, bildsätter återigen då, om vi tar den här raketartillerihistorien där med ambassaden i Bagdad, så är ju det här någon form av inspel. Och det tar Iran fasta på nu och konstaterar att det här med raketartilleri, det är ju väldigt märkligt alltså. Det känns märkligt. Men det är som vi har sagt då, att det är en stor apparat där som åker omkring där nere. Så att, och jag menar luftrumsskyddet runt ambassad, vad är det, förlåt? Alltså det fanns inget sånt igång. Nej, men det var väl konstigt. Ja, det var ju märkligt. Men så kan det inte bli. Det kan inte bli så alltså. Och det är ju en trist historia, helt enkelt. Det är lite grann som har negativa röster, det kan inte heller finnas. Sådär. Och ja, förstår man lite om artilleri sådär så vet man ju att ja, det där är konstigt det. Och det kommer naturligtvis att komma fram vem som har gjort vad i det här. Och försökt provocera fram vilka effekter ur ett opinionsbildningsperspektiv. Så är det också. Det är dags att dra sig ur Afghanistan, tycker Donald Trump. Och Kina finns också i Afghanistan. De har det gemensamt att de har båda problem med den djupa staten. De har båda problem med narkotika. Kina har ju så att säga historiskt sett ganska grava problem med det här narkotikaträskandet. Och det är inget nytt där heller. Det är bara som det alltid har varit. Och nu ska man göra någonting åt det. Och ja, det är väl de delarna som vi har tjatat om hela tiden, de gamla Ostindiska kompanierna och hur det här så att säga har växt fram över tid. Och Vladimir Putin, han skickade då såna här nyårshälsningar. Och det var inget i Sverige då. Kan man ju undra hur det kommer sig, men han vet också vad det här är för något. Alldeles, alldeles säkert. Så är det så. Vi kan väl säga så här att det börjar väl bli rätt uppenbart för ja, i princip alla svenskar i alla fall, vad som är på gång. När det finns sms som avslöjar att Ericssons vd pressade regeringen att rädda Huawei. Nu är det ju inte så att Donald Trump inte känner till vad Börje Ekholm och gänget håller på med. Det vet han ju mycket väl eftersom Ericsson har hand om de kritiska delarna av amerikansk telekominfrastruktur. Och att Börje Ekholm sitter som någon slags oberoende direktör för Alibaba som har flytt New York-börsen. Och nu flyr de andra techjättarna, eller så att säga, telefonbolagen också. Eller flyr och flyr. De är avnoterade på amerikanska börsen då. Och det är bara vad det är. Vi måste ju nästan så här att det är ju otroligt märkligt att då
Donald Trump eller Vita huset har missat den detaljen med till exempel Panda Electronics eller att Börje Eriksson sitter i Alibaba och så vidare. Att de har missat det helt alltså. Det spelar ingen roll tydligen. Och ja, det är ju som det är, det här stacklet, det är ju styckt att ha på sig och nu dras det åt ordentligt. Och Börje, han säger helt krasst nu att nej, men vi är nere i brygga. Jaha. Så pass alltså. Ja, varför då? Vad är det som står på? Kan det vara det som står på att den amerikanska statsförvaltningen genom justitiedepartementet utövar kontroll över Ericsson? Och man har hela tiden vetat vad de här gökarna har hållit på med. Och det är uppenbart att det kommer inte fortsätta. Alldeles, alldeles säkert. Och vidare kan man ju säga så här, när Börje Ekholm börjar prata om att ja, det finns ju risk att vi lämnar Sverige som någon slags jävla. Ja, det vore kanske det bästa faktiskt. Det vore nog det bästa. Och sen att alla länder förstatligar sin telekominfrastruktur. Det vore nog ett bra steg faktiskt i det här. Det vore inte alls dumt för mänskligheten. Och Börje naturligtvis, ja, jättestressad över de här sakerna. Och det ska han vara. För det här kommer inte att gå som han vill. Det är helt säkert. Det är inte ens nära. Lite komiskt är det att Börje i Dagens Nyheter framhåller att man har försökt hjälpa Huawei med jurister i frågan när det kommer till att man så att säga har blivit förbjudna här i Sverige då. Och det är naturligtvis så att Ericsson har ju en oändligt mycket större marknad i Kina än vad man har i Sverige. Och ja, de här är inte så många jurister enligt Börje då som vill ställa upp på det här, och han tycker de är fega stackare liksom. Men det är väl så att det handlar om det svenska rättssystemet, och det finns väl inte en enda advokat i det här landet som inte har tummat på en det ena en det andra ur ett moraliskt perspektiv genom sin yrkesmässiga karriär. Och tingsrätter och så vidare, och hovrätter och så vidare, det är ju samma vad det är det. Det är ju liksom inte mycket att be för längre i de som helst sammanhang här. Vi har vad vi har. Så alltså. Och det är liksom trist historia helt enkelt. Börje Ekholm alltså. Nu är det ju inte Börje som bestämmer, alltså inte på långa vägar. Men att då dessutom Jakob Wallenberg ger sig ut och ja, låter sig intervjuas om framtiden och hej och hå. Det är ju bara vad det är nu. Och det kommer ner till det här. Och som sagt, det är ju det som är en stor del av den här påverkansgrejen. Och kan man ju säga också så här att utan Ericsson, då är ju liksom FRA-lagen vad den är. Så är det ju. Och de här servrarna genererar ju faktiskt inga intäkter för samhället på det sättet. Det är ju helt meningslöst att ha det här. Och kostar bara massa energi och blir massa extra belastningar på miljön. Och det är inte bra alltså. Men det som sagt är ju ingenting som den politiska marionettteatern spelar ut. Utan de vill ju gärna göra gällande att det här är både bra och skaffar arbete och hej och hå. Nu är det inte så helt enkelt. Och det kommer också bli alldeles klart för väldigt många fler inom en väldigt snar framtid. Ni ska ha, vad vi gott hopp alltså, gott mod. Det här kommer att gå bra. Men vi kan inte vara lika lata som vi har varit under väldigt lång tid när det gäller att tänka efter.
och reflektera över allting i tillvaron, inklusive oss själva alltså. Att ifrågasätta våra känslogrundande värderingar. Den svenska, ja, vad ska vi kalla det för, moralen, den är ju vad den är då. Och det är ju liksom ingenting att yvas över alltså. Och den är ju så att säga, den är ganska starkt färgad av den här Stockholmsbyråkratin. Den ekonomiska Stockholmsskolan och sån här, de här trevliga diagnoserna som vi har på allting numera. Och ja, alltså inte minst Stockholmssyndromet då. Man kanske ska titta lite närmare på vem som uppfann det här uttrycket. Eller så att säga, den företeelsen som kommer att nämnas. Stockholmssyndromet. Vad han spelade för roll. Vad hans en dotter i alla fall har spelat för roll för, ja, vad ska vi säga, läkemedelsindustrin kanske, till exempel. Det kan vara bra att tänka på sådär. Och sen kan man ju tänka på då vad den här narkotikalagstiftningen är för någonting, och sen kan man tänka på vad det är som gör att priserna på narkotika är som de är. Det kan man tänka på också. Och vi kan väl säga så här. Det är ingen som helst slump. Ingen som helst slump. Och ni kommer att hitta, så att säga, trådarna i det här. Och ni kommer hitta familjen Carnegie. Ni kommer hitta någon som heter Jonas Artelius. Och som sagt, ni kommer hitta den svenska narkotikapolitikens fader också. Så är det bara. Det är som sagt mycket som går ihop i det här nu. Och ja, jag tror vi har nämnt det tidigare, det konvergerar nu. Det är alla de här olika perspektiven går mot ett. Och det ska strax bli alldeles tydligt att se. Det är väl inte sådär jättetroligt att det här kommer att vara till glädje för alla, helt enkelt. Det är inte det. Och om det har varit själsligt mörker tidigare, så är det nog ingenting mot vad som kommer nu, precis som jag har sagt alltså. Det kommer att vara många människor som tycker att livet är tämligen meningslöst inom en snar framtid. Det är helt säkert också. Men det är var en vars skyldighet att hantera sitt eget känsloliv. Så det är bara att bita ihop och köra på. Det gäller ju antingen man tycker det är bra det som sker nu, eller att man tycker att det är dåligt. Det är bara som det. Och därför är det kanske ingen idé att sparka på de som är på väg ner och falla. Liksom det. Nej, det är ingen bra grej. Och att Säpo har varit på bollen, det är ju ingenting som Säpo ska inbilla sig att någon tror något bra om Säpo längre. Det finns inte på en karta. Det är en politisk polispunkt, slut, och den ska bort. Den där är en riktig jävla styggelse och ingenting annat. Det finns inga tecken på att det är någonting annat än det. Och har man ägnat sig åt att ljuga i den omfattningen så länge, det går inte, helt enkelt. Det är slut. Det kan man inte tro att man ska gå i land med. Vi har i USA har vi de här mest framstående konstitutionella juristerna nu som tycker att ja, det här har liksom spårat ur fullkomligt, och vi kan inte ha det så där i, de kan inte ha det så i USA. Det här måste liksom redas ut. Det är nu eller så går hela skiten söderut. Där det luktar svavel, eller dit där det luktar svavel. Och ja, det är det här med vad vägen är kantad med för någonting. Både dit och därifrån. Så är det.
Det är ju en lite andäktigt nästan det här. Att, ja, nu är det. Det är här, det är nu det händer. Så, det kommer bli otroligt att beskåda. Det är alldeles säkert. Och vi får väl gissa att det finns ju ett behov av att samverka med Kina naturligtvis. Men problemet är ju det att den djupa staten i Kina måste bort först. Annars går det inte. Så därför måste man växla ner det här och därför pekar man på Kina också. Dels det då, som dels är det opinionsbildningsmässigt på hemmaplan. För att opinionen ska vara hanterbar. Det går liksom inte att säga att det är en komplicerad djup stat där också. Det blir för svårt. Alltså, det måste vara... Ja, förståeligt, mer gripbart för folk som inte funderar i termer av komplicerade tankekedjor, om vi säger. Och det är ju som sagt vad det är med Kina och USA. Men att då ur det perspektivet att inte Donald Trump skulle ha upptäckt vad Ericsson och människor och intressen kopplade dit eller Investor håller på med i Kina, det är ju alltså, nej, det vet han. Och därför ser det ut som det gör nu med att Ericsson är nere i brygga, helt enkelt. Ericsson är ju en stor arbetsgivare här i Sverige, det är ju ingen snack. Och men som sagt, den har vi ingen användning för egentligen. Några större mängder skatt blir det inte, helt enkelt. Och resten av världen har som sagt inte råd med att Sverige ser ut och fungerar som det har gjort. Det är som det är bara. Och dessutom så vet ju alla att inom horhuset eller den politiska marionettteatern där så är det ju inte så att de skriker lungorna ur sig i fråga om det här. Och att Gustav Kasselstrand då liksom, som, ja, det är ju bara någon månad sedan han satt och, eller ja, ett par månader sedan kanske i alla fall, då tyckte att det var Investor var jättebra. Jaha. Ja. Men omvärlden tycks inte dela uppfattningen. Det tycks inte vara så. Faktiskt. Och, ja, han får väl tycka vad han vill, men ja, så att säga, trovärdighetsmässigt så är det ju en clown liksom. Och ingenting annat, inte bättre än någon annan i de där sammanhangen. Faktiskt, det hörs inte mycket från Sverigedemokratbänken om de här frågorna. Och det har jag aldrig gjort. Inget. Och de andra behöver vi inte ens nämna, för det är bara som det är liksom. Det är som sagt inget bra tecken med den tystnaden, det är riktigt dåligt. Och ja, telekomjättarna avnoteras efter den här ordern då i USA, och Alibaba och de här har redan flyttat e-handeln då. Och det är ju som det är. Det är lika illa hela tiden, och vi kommer få se upplösningen på det här nu. Mike Pence säger att han inte vill fortsätta att vara vicepresident. Passande nog. Ska vi gissa på att det är överenskommet sedan långt tillbaka. Det här som har varit en teater det också. Men det har varit det största folkbildningsprojektet under planetens historia. Det är vad det här har varit. Som vi har pysslat med också. Fast på en något mer, ja, något mer marknivå, även om vi kanske har bland få kanaler har så att säga utvecklat det här till det geopolitiska planet också då. Men i sann svensk anda så har vi den amerikanska tecknade serien Simpsons. Där har man då, sätter man ihop då alla Sverige-referenser. Har man gjort nu på något klipp. Några har ju varit medvetna om det här och har så att säga
dolt i öppen dager hela tiden. Och det är inte så roligt att ha det rykte som befolkning som vi har nu. Det kommer att bli riktigt tråkigt. Och många kommer tycka att det är bra att åtminstone kunna visa att man har tagit ställning mot de här jävla dumheterna tidigt. Så att beskylla sin dumhet då, det är ju inte någonting som kommer leda till något mer, bättre i alla fall. Och säga att nej, jag är bara allmänt dum i huvudet så jag inte fattar någonting. Det kommer inte, det kan man säga, det är en lätta, det kommer inte gå hem. Det är möjligen en förklaring, men det är ingen ursäkt, helt säkert. Ja, och Wallenberg pekar på en farlig risk som sagt, och ja, då har det gått långt när han är i Dagens Industri med något sånt. Helt säkert. Och det kommer som sagt, det kommer andra tider nu. Helt jättesäkert. Om Börje Eriksson säger att Eriksson är nere i brygga, så är det väl kanske så att det inte i alla fall är riktigt lika roligt på kontoret som det har varit. Kanske. Och ja, det är vad det är nu helt enkelt. Det är liksom inte mycket kvar att säga. Mike Pence kliver av alltså. Och ja, vi har ju sagt det återkommande då, att för att få lite julefrid, men hur man nu ska uttrycka det, så det vore kanske bättre att ena ihop det här istället för de här jävla partierna. De måste ju liksom väck alltså. Partier har man för att partisera, dela, inte ena. Det är det, det hörs på ordet, såklart. Man ska inte ena befolkningen, det vore ju katastrof, helt enkelt. Hur ska i så fall oligarker och monopolgubbar klara sig? Nej, det går inte, det måste finnas, alltså, härska genom söndring. Det är det som gäller, inte en enad befolkning som enas kring sakfrågor. Vi måste ha partier som bekämpar varandra, det är liksom grejen. Det är, ja, och vi måste ju få val liksom, så vi kan rösta på de här partierna. Och så att de här partierna kan filtrera bort människor som faktiskt säger och berättar hur verkligheten ser ut. De måste definitivt filtreras bort, får inte hamna i den politiska processen. Under inga omständigheter får det vara så. Och ja, det är väl som det är bara med det här. Och det går i mål nu. Nu får vi se upplösningen på det här. Och ja, egentligen kan man ju säga så här, att nu är ju så att säga själva presidentvalet i USA så tillvida. Det är ju liksom, egentligen spelar det ingen roll. Det är ju det här andra nu som kommer och spelar roll. Det är det här med informationshanteringen i det moderna kriget. Det är det skuldmättade systemet som havererar. Det här med att liksom folk börjar se att det är något mycket, mycket, mycket märkligt med hela den här covidiotin. Alltså det är ingen tillfällighet att, hur många var de nu, är de fem eller så, som har åkt fast på ett par dygn i, ja, ledande figurer i den här jävla marionettteatern. Ja, eller åkt fast, ertappats med, har varit ute och shoppat och ingen enda. Och normalt sett kunde man ju tänka sig då att de kunde ju ha mundöjan på sig åtminstone, de blir inte lika lätt igenkända. Ja, även om man känner igen sig här på gubbarna så där, som kommer i släptåg då. Men ja, det är så bara nu. Det är ingen tillfällighet, utan det är stacklet i åtdraget alltså. De har ingen luft. De får inte mycket rum att andas nu. Det är erbjudanden som är fullkomligt oemotståndliga som ligger i andra änden. Helt säkert är det så.
Och ja, vad ska man säga om det? Det är ju lite patetiskt kan man säga. Men de sagt, de kunde aldrig göra på något annat sätt heller. De sitter för djupt i skiten, kort sagt. Och det är väl rätt så speciellt. I USA är det ju 10 personer, och säger man, som är under lupp nu. Och det kommer ju rensas duktiga tag i USA. Det finns ingen möjlighet att det är något annat nu. Det är... Nej. Folket är vaket tillräckligt mycket. De är inte med. Den amerikanska befolkningen ställer inte upp på den här typen av bedrägerier längre. Det kommer aldrig att fortgå. Det är helt säkert. Det kommer att bli... De kommer inte våga helt enkelt, de här som, ska jag säga, föra bedrägeriet i mål. Det finns inte en möjlighet. Det finns ändå, och då finns det ändå det här, så att säga, rätt så tvivelaktiga militära alternativet kvar. Alltså. Men det kommer inte att bli så. Alltså. Det verkar föga troligt. Helt enkelt. Och sen kan man ju säga, då finns det ju ett antal av de här brotten mot vallagar och så vidare. Och i den meningen så är det ju så att om man säger så här, att går konstitutionen föreskriven. Men problemet med konstitutionen är ju, så att säga, att den är skriven på den tiden är skriven, och då fanns det inget internet, och ingen rimligt antagande gör heller gällande att de förutsåg att det skulle komma ett internet då 1776. Det går ju inte. Så då får man istället gå på någonting som, ja, motsvarande då lagstiftarens mening i det här. Vad är liksom tanken? Vad är det man, den som har, så att säga, skrivit den här konstitutionella grunden, vad har man haft för tanke och avsikt bakom det här? Och då kommer man med all säkerhet komma fram till att man här med fifflande med vallagar och så vidare och så vidare. Så det blir förräderi på det sättet, alltså, speciellt när det inkluderar främmande makt då. Och där finns det ju ett antal inblandade parter då, som är då den djupa staten med olika länder inblandade då. Och det kommer ju faktiskt att veckla ut sig nu. Det är också helt säkert. För att göra det hela ännu dummare, så vet vi ju alla att Tyskland är ett romantiskt och spirituellt folk. Ja, eller så är det ju inte riktigt så då. Men det, vi har ju den bilden i alla fall. Det är ju så, naturligtvis fel att säga att det är så generellt. Men i alla fall, ni förstår principen alltså. Och ja, vaccinationscentral i Berlin pausar verksamheten efter bara 4 dagar. Man kan säga att tyskarna är inte så intresserade av att vaccinera sig. Det är ju så. Och då kan man väl tänka sig, som en referens till det då, ska man tänka sig då hur det är i Sverige. Men sen också ska man tänka sig så här, de här trollen som vi pratade om först. Det finns ju rätt många sådana där trollprofiler på Facebook. Och de här är ju gjorda då, ja, 2009 verkar vara ett populärt år för trollprofiler. Det har många upp, men de har bara en vän eller några vänner och sådär. Det är inga aktiva profiler på det sättet heller. Och de är ju stressade. Och när man tittar på Marcus Oskarssons sida så här, så är det ju en hel del sådana här figurer där. Mm. Så det verkar ligga en slags koordination bakom det här nu också. Och det är ju klart att, är det verkligen så illa då i det här landet Sverige med medvetenheten som det görs gällande? Visst, vi har klara problem i vårt närområde, så att säga, eller vår sociala närhet då. Det har ju alla upplevt. Men frågan om det är så himla utbrett som vi tror, den här dumheten. Visst, man kan ju bli helt, ja,
häpen när man hör en del människor öppna munnen. Alltså det är absolut, eller se när de uttrycker sig i skrift och så vidare, det är klart. Men som sagt, vi kan nog vara rätt säkra på att det finns många fler människor som faktiskt tycker och ser på saker som vi gör. Och så att säga, det är sakfrågorna och det här andra, det verkar ju vara liksom, ja, det börjar ju lätta nu, alltså folk börjar förstå liksom, nej men det här verkar ju jättekonstigt, och sen visar det sig då att de här kommunisterna, de hemska, så här, de verkar ju liksom ha varit mer eller mindre helt styrda bestämt stans ifrån, och från början var det väl Tulehuset då. Och sen har det här liksom hållit på. Vi kan ju faktiskt tänka oss så här, att det, när det kommer fram nu att det är det ena och det andra med de här vaccinationerna, att det är någonting som knäcker kamelens rygg, alltså ett strå till alltså. Det är faktiskt rätt så mycket som pekar på att det är så. Och det här har gått helt snett med covid-historien. Den är helt utom kontroll för den djupa statens vidkommande nu. Och när Tyskland har fattat det, ja, då är det ju som det är liksom. Och ja, det är nyårsdagen den 1 januari 2021. Och vi står inför otroligt, otroligt händelserika och omvälvande tider. Och med det så vill jag önska alla det godaste nya året som ni kommer att uppleva. Jag tror att det blir så. Och jag är rätt säker på att vi kommer hantera det här. Men det kommer att bli lite friktioner, det är också säkert. Alla är som sagt inte lika roade av det som kommer att ske nu. Så är det också. Och det är ju, ja, lite tragiskt för dem, naturligtvis. Men som sagt, vi är så glada för er och allt ni gör i form av att ni stöder oss på, ja, alla möjliga sätt är det ju, men ja, de gamla vanliga helt enkelt, med att ni prenumererar på kanalen och ber era vänner prenumerera på kanalen, och att ni håller upp ert glada humör, och att ja, gå över på Swish och Patreon som vanligt. Det är ju jättebra, och vi kommer ju börja resa en hel del nu när de här dårskaperna så att säga hamnar där de ska. Det är ju också så, och då kommer vi ses i verkligheten. Helt säkert är det så, många av er, och det ska bli jätteroligt tycker jag. Jag är jätteglad och tacksam för det här med era så att säga kommentarer, och när ni så att säga lägger manken till där, och jag är fantastiskt bra alltså. Det är bra, det är kul att se. Alltså jag har alltid tyckt att nej men, alltså det är så här dött liksom, humordött i det här landet alltså, att, ja. Man skrattar liksom inte så åt folks skämt särskilt ofta då. Men nu har det fan växt. Eller ja, en liten gnista har blivit en flammande låga som tar sig alltså. Det är fan bra. Det är helt underbart alltså. Vi ska inte gå till den mänskliga historien som de värsta passiviserade träskallarna som har funnits alltså. Runeberg visste vad han gjorde när han skrev Sven Duva, det är alldeles säkert så. Och som sagt, vi hade indelningsverk i det här landet ända fram till 1904 för mig det var, om det var två, ja, nej, jag tror det är fyra i alla fall, så folk skulle veta vilken indelning de skulle tillhöra och så, det var ju jättebra. Sen sa man att det hade med soldater att göra så också. Ja, det är som det är, men ja, vi kör väl igen på måndag, och som sagt, njut av den här tiden. Försök se ljuspunkterna i det. Var inte rädda. Det finns ingenting att vara rädd för. Det är verklighetens ljus som kommer att lysa. Helt säkert så. Och det gör hela skillnaden.
Okej. Med det sagt så, som sagt, gott nytt år på er alla och upp med humöret nu. Det här blir bra.